ska göra en spin-off-serie på Beverly Hills. Mm, jag läste det. Schysst. Om du fick välja. Vem i Beverly Hills skulle du vara då? Jag ska vara Dylan. Dylan? Mm. Åh, nej. Vadå? Nej, det är jag som är Dylan. Nej, men herregud, du är ju mer så här, du är ju mer en Steve. Steve? Ja. Jag är väl inte Steve. Du är, i så fall är jag mer Brandon. Ja, ah, okej. Okay. Brandon, men du är ingen Dylan. Ja, ja. Jag är Dylan. Herregud. Vem skulle du vara, Luke? Jag är Brandon. Ja, that's you.